Och tjena tjena allihopa som så här då. Och välkomna till en Amnesia Custom Story som jag och Danne här ska köra. I alla fall, det var ett jäkligt bra tag sedan jag körde Amnesia. Så jag tänkte att det kunde vara ett skoj att få upp lite Amnesia. Så vi tänkte köra en sån här Custom Story som heter Dental Nightmare. Okej, så det handlar alltså om att man en kille är rädd för att gå till tandläkaren och bli opererad och sånt. Så han tyckte det verkar roligt att göra en liten custom story om det, så yes, så vi startar den nu då. Okej. Sådär, ja. Start. Har du tryckt på start eller? Mm. Okej, okay, också. Jag är inne på loading screen. Jag tycker inte heller om att gå till tandläkaren. Nej, det är fan inte bra. Alltså jag är bara rädd för de här stora plastgrejerna de kör in i käften i allt. Jävla jävla... Oj. Blir såhär röntgenbilder. Kan du ingame här? Outside, får man gå... Jag sa segare datorn där. Bara, när man ska gå ut så bara, no, I have to fix my teeth. Det är sant. Okej, okay, nu kan jag röra mig. Ja. Okay, här lärde den i alla fall direkt här så. No, I have to fix my teeth. Det är sant. Man, hur sprintar man? Ja, det är så där. Ja. Skift. Just det. Jag kan gå in någonstans. Åh, oh, det kommer säkert. I can Fucking do this. Okej, okay, det kunde jag inte. Jag kan inte göra det här. Kunde du inte fixa tandtänderna eller? Nej, det gick inte. Jag svimmade direkt när jag skulle öppna dörren. I can do this. Är han så rädd? Jävla. Alltså fort han såg tandläkaren. Åh oh, nej, det är tavlorna. Nej! Det är tandläkaren. Det är han som är tandläkaren. Fan. Your sanity is now dangerous though. Det här ligger någon som ska bli opererad. De här tavlorna är ju... Det där är så här tandläkare mastern. Ja. Vad håller han hus då? Jag hör någon. Oj, det gör Han, den här tandläkaren verkar väldigt aggressiv. Ofta han, om han drar ut tänderna på det här sättet. Åh! Oh, jävlar! Inget monster va? Nej. Jo, oj, nej, jo. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Det kommer... Ah, vad var det för något? Det kommer typ monster lite här och var. What the fuck, vad håller han där? Monster. Men... Det är tandläkare alltså. Jag går upp den trappan nu. Det är såhär det känns för honom när han ska till tandläkare. Shit! Nej! Alex! Sluta! Jävla, en crowbar. Upp! Kan jag inte använda den här? Varför flög den? Det flög en crowbar på mig. Det är en jävla röd crowbar typ. Ja. Oj. Fy fan vad läskigt det där. Han är... Ja, jag smällde upp dörren nu. Okej, det här ser inte bra ut. Jag gillar inte den här garderoben. Oh, shit! Oh. Kan det? Nej, jag vill inte! Nej! Den går på panik. Nej. Jo, det går. Alex! Okej. Okay. Jag är like, åh, oh, nej. Nej, stanna här inne. Stanna här inne nu. Jag fick ingen... Jag fick ingen luft i armen. Det låter riktigt mysigt alltså. Åh, skruv. Det här var inte kul. Nej, fan. Ja, men kan han sticka? Jag är här inne. Nej, han öppnar dörren! Han öppnar garderoben, Alex. Gud, han... Oj. Kom han att slå han, jag kommer skita knä. Oh, shit! Nej! Det är inte bra det här, helt seriöst. Oh, så dricker jag energidryck också nu, vad fan det är. Ja, den var slut. Vad fan. Tog den slut? Ja. Han bara, pew, det var just a dental nightmare. What the f... Det tog ju typ typ 3 minuter. What the fuck? By Mattias sticka. Ja, men i alla fall det lilla skrämde. Vi kan följa den på Twitter. Va? Mattias sticka. Ja. Jag ska söka The end. Ja, det här var rätt kort om man säger så. Men tillräckligt mycket för att vi ska skita på oss i alla fall. Men ja, men jag har gjort det 3 gånger. Ja, tack för att ni tittade. Det blir en väldigt kort video, men ja, det så kan det bli ibland. Så hej då. Hej då.